hej hejsan! Nu ska vi ta och gå igenom NAT eller Network Address Translation i eh, några olika modeller. Det finns ju tre varianter av eh, NAT som är värda namnet och eh, de tre varianterna är då först och främst statisk NAT och därefter så har vi dynamisk NAT och sen så har vi NAT Overload. Vi ska kolla på exempel på hur man gör de här tre olika typerna av Network Address Translation och eh, nämnas kan väl även att eh, NAT Overload egentligen borde heta POT, port Address Translation eftersom det är just det den faktiskt gör. Jag kommer att gå igenom här och visa hur man gör alla de här tre olika varianterna nat. Och Som vi vet så är ju nat en frälsning eller en styggelse beroende på hur man ser det. Säkerhetsmässigt är nat faktiskt bara bra, så jag föredrar att se det på det säkerhetsmässiga sättet och gillar nat därför. Så häng med nu så kollar vi igenom vad man kan göra med nat.